Välkomna Claes och Anders till presskonferensen efter matchen Timrå-Linköping. Claes, du får börja analysera matchen. Varsågod. Ja, tack. Jag får gratulera Timrå till 3 poäng. Välförtjänt. Jag tycker att vi är alldeles för dåliga första halvan på matchen. Första perioden framförallt. Jag tycker att Timrå är bättre än oss i allt. Att de spelar bättre, det kan jag köpa ibland. Men att bli så totalt slagna i kampmoment och skridskoåkning och arbetsinsats. Det är förvånad och besviken. Och därefter tycker jag vi höjer upp den stapeln och tävlar och kör. Men den uppförsbacken vi har blir lite för jobbig att hantera. Vi försöker att chansa lite grann och pusha lite grann. Och vi försöker att skapa lite energi genom att göra lite förändringar. Men när vi får lite gnista så lyckas vi ju släppa in ett mål ganska snabbt. Så att det känns som att vi får jobba i uppförsbacken hela vägen. Så att starten fäller oss, tycker jag. Svårt här och nu, men får man sova på det så brukar det visa sig att det är ett par spelare som har varit bättre än normalt även såna här gånger. Men det känns det laget som laginsatsen är för dålig och 6-2 i baken i en sån här match känns tufft att stå och hitta några jättemycket positiva saker faktiskt. Nej, jag väljer inte framhålla någon idag, utan vi konstaterar att vi som lag måste spela bättre. Tack så mycket. Varsågod, Anders, och grattis till sig. Ja, tack. Tack. Nej, men det är väl som Claes säger. Jag tycker vi är väldigt påslagna från början. Och vi åker skridskor. Vi hade pratat om att vara tydliga i närkantsspelet så att vi hela tiden skapar numera överlägen i de situationerna. Vi höll ihop laget bra och får utdelning också. Både första och andra perioden tycker jag vi spelar bra ishockey. Sen kanske vi tappar lite ödmjukhet i slutet på andra och Linköping får 4-1 där, så tycker jag Linköping är på gång där i början på tredje. Jag tycker vi står lite på härarna i tredje perioden, men vi får ett 5-1 mål där som gör att vi kanske dödar matchen där. Men det är många som är bra, sett över 60 minuter gör vi en riktigt bra ishockeymatch. Många som är bra, säger du, men någon? Ja, jag tycker Dahlén ser väldigt pigg ut idag. Han är rationell, han är ju skicklig med pucken och skapar tid med den och ständigt hot. Sen är det många med han som är bra. Jag tycker hela laget jobbar väldigt bra och vi försöker följa strukturen och är disciplinerade. Special teams bra idag, både box och powerplay. Tack så mycket, grabbar.